Hej och välkommen till politikvloggen med mig, Axel Palm. Igår var det vegetarisk dag på en skola i Gävle. Muffarna blev väldigt sura. För att bekämpa det enorma brottet mot valfrihet så beslöt sig Moderata ungdomsförbundet att köpa hamburgare till eleverna. Undrar om statsministerns favoritföretag står bakom som sponsor? Det är ju inte så att Sveriges vegetarianer, veganer, pesketarianer... Jag kan inga fler. De har kämpat som de djur de inte vill äta för att få sitt eget alternativ att äta. Det där lät konstigt. När de unga moderaterna inte får äta kött, då blir de arga. Är det kapitalismens rovdjursmentalitet som har gått överstyr? Måste man verkligen ha tillgång till allt, alltid? Bacon på ramadan och cigaretter på barncanceravdelningen på sjukhuset. Det är inte kul att tvingas äta saker. Fråga bara Jimmy Åkesson. Men ibland kanske det är bra med variation. Bara en dag. Men vad säger du? Tycker du att McMuffarna gjorde ett politiskt övertramp? Eller tycker du tvärtom att skolmaten ska vara varierad året om? Lämna en snabb kommentar i fältet här nere. Tack så mycket för att du tittade. Vi ses snart igen.